Hej, jag heter Mina Shevchenko och jag spelar synt i BVO. Jag ska läsa ett stycke ur Fredrik Strages artiklar, Stragetext. Det är ett reportage från Arvika-festivalen 2002. Vårt motto är monoton und minimal, säger syntaren med svart tuppkam och nätverkskabel runt halsen. Monoton och minimal, frågar jag, som inte hör så bra i dånet från hiphoprockarna Infinite Mass, som fjäskar för Arvika-publiken med en cover av Kraftwerks Trans-Europe Express. Monoton und minimal, rättar syntaren. Han heter Kristoffer Kullenberg, kommer från Nässjö och kallar sig Monokatt när han åker på festival, eftersom det låter mer maskinellt. Han försöker förklara vad synt egentligen handlar om, samtidigt som han spanar efter vakter och smuttar på en insmugglad flaska Explorer. Ord som Nietzsche, nihilism och rurområdet forsar ur hans mun. Folk klädda i lädershorts, uniformer och hundkoppel går förbi. Kristoffer säger att syntarnas stil ibland uppfattas som fascistisk, men att det bara handlar om estetik, inte politik. Ungefär som hårdrockarnas flört med djävulstyrkan. Nihilismen är viktig, säger han. Vi tror på så lite som möjligt. Det enda vi tror på är den eviga dekadansen. Goterna, den andra stora subkulturen som vallfärdar till Arvika-festivalen, är mer spirituella med sina krucifix och fladdermusarhängen. 2 timmar före The Cures konsert har en armé av vitsminkade trasselsuddar redan armkrokat sig fast i kravallstaketet. Kristoffer fortsätter prata teknikromantik medan Stockholmsklubben Technoir, döpt efter diskoteket i The Terminator, bjuder upp till dans i ett av tälten. Syntare älskade kraftverkska mensch-maskin-idealet, syntesen av människa och maskin, säger han. Men nu på 2000-talet har tekniken blivit så naturlig och osynlig att vi syntare marginaliserats. Det finns inte längre någon anledning att dyrka en maskin. Alla håller inte med om det. Vid en av festivalens minsta scener har ett 100-tal syntare samlats för att dyrka en elektrisk tandborste. En snaggad man i kostym trycker den mot en mikrofon och ett behagligt surrande sprider sig i sommarnatten.